Happy Friday! How's the be? And we're gonna take this in English today. Me and Hanna are here because we're gonna ask you for advice. Tell them what you're gonna do, Hanna. I'm doing my hair today, and I'm thinking about going a lot blonder on my ends. Right now they're like a golden color, but I'm thinking of doing more of a... Blonde. So we were thinking, what do you guys think? Tycker ni den, att det här är för ljus eller tycker ni lite så här lite kopparfärg? Ja, tycker ni lite kopparfärg? Det var copper color. Eller tycker ni lite molsan färg? Här, jag vill jättegärna gå ut. Så nu ska vi gå ut med hundarna. Ska vi gå ut? Gå för walk. Hej då! Happy Friday!